vanlig härlig morgon. Så när man duschar, dricker kaffe, äter frukost, svarar på lite mail. Och jag kan inte säga mer nu, men vi har ett superspännande andra möte inbokat med Podigency nästa vecka. Och i tisdag så hade vi ytterligare ett frukostmöte med Podigency. Och det är så jäkla kul att vara igång. Och ännu skönare är det att jobba med Josef och Micke. Det är ett hett tips. Omge dig med människor som är bättre än dig själv. Då blir det lätt. Sen var det lite telefonmöte. Jag var på ett läkarbesök. Och sen vid lunch gick jag till Scandic Anglais. Jag älskar det stället. Jag älskar att sitta och jobba där. Det är en skön atmosfär på något vis. Jag får verkligen inspiration där. God mat och sjukt trevlig personal. Sen känns det så otroligt gött att få samarbeta med dem. Och som vän till Anglais så har jag nu dessutom fått nyckelringen. Så jag har bland annat tillgång till gymmet och relaxen och gratis kaffe. Så nu vet ni vart ni hittar mig. Och mitt i all denna härliga dag så fanns också en massa kontraster. Som ni ju alltid gör mer eller mindre varje dag. Alltså dels har jag en sjukt trött dator. Det gör mig faktiskt galen ibland. Framförallt är det lagringen som strular. Jag kan inte ladda in filer eller ladda upp filer eller ta emot filer. Och jag har liksom sparat överallt och det står ändå att den är full. Jag kan inte hitta någonstans var det som tar plats. Sjukt skumt. Och det blir jäkligt segjobbat. Som igår, klippet jag la ut tog säkert 4 timmar mer och några nervous breakdowns. Innan den kunde läggas upp. Och det är inte bra. Det ska vara lätt jobbat, annars blir det inte kul i längden. Så det tar lite på krafterna. Men fördelen med det här är att jag på måndag då får åka hem till min fina vän Karo med familj. För hon kan och sånt här. Så hon ska hjälpa mig. Så det är kul för att träffa henne också. Sen verkar det som att lilleskruttan är lite febrig. Och jag har egentligen ett viktigt möte imorgon som jag vill gå på. Och sånt här kan slita mig lite för att jag vill verkligen vara hemma och njuta av henne och ta hand om henne. Jag tycker det är så mysigt. Men en annan del av mig älskar att gå på roliga möten. Sen har jag haft lite oro idag. Och då börjar jag tänka på hur snabbt vi tänker tankar som inte alls gynnar oss. Och alla ofta är de tankarna inte ens sanna. Vi behöver nog vara mycket mer snälla med oss själva. Men jag kunde känna oro, en stress liksom. Och då börjar jag fundera på att, och vissa dagar är det lättare än andra. Idag var det ganska lätt då. För att bara fundera på, men vänta nu, vad är det som händer? Stopp, alltså, vad tänker jag egentligen? Och jag satt på tåget på vägen hem så då kunde jag liksom sätta mig, andas några djupa andetag, halvt meditera. Skitjobbigt. Alltid skitjobbigt när man har mycket i huvudet. Vilket för mig egentligen bara visar vikten på att man verkligen behöver det. Gjorde det några minuter och sen insåg jag att de tankar som nötte på mig idag var, fan, tänk om ingen gillar vloggen. Tänk om ingen kollar. Tänk om den är svindålig. Och så tänkte jag, tänk om jag inte alls kan driva ett succéföretag. Tänk om jag inte kan dra in pengar. Så att det räcker. Tänk om allt går åt helvete. Och visst, man kan väl få tänka dem. De kanske är befogade eller inte. Men grejen är att de är inte ens sanna nu. Inte alls faktiskt. Så när jag liksom insåg det så andades lite till och så började jag tänka på, men vänta nu. Just nu, just idag och just nu så är det ju så jäkla kul. Jag träffar så himla mycket människor som inspirerar. Jag gör saker som jag tycker är roligt att jobba med. Och det är massa på gång. Men när jag började tänka på det, tänkte också på mina barn. Jag är faktiskt en friska, glada barn. Då tog det inte många minuter innan lugnet liksom ändå svepte över mig lite grann. För allt vi vill ha eller vi vill göra vill vi ju för att vi tänker att det kommer att få oss att må på ett visst sätt som vi vill må.
Jag tänker om man inte behöver vänta till det för att må bra. Tänk om man kan må bra villkorslöst. Mitt mål i livet är ju att vara lycklig oavsett om något händer eller inte. Om allt det jag gör nu gör jag för att jag tycker att det är kul. Är slutresultatet verkligen viktigast då? Intressant tanke.